Gör bort det nu, grabbar. Ja, jag sitter i bästa vinkeln. Ja, det här är spridningens snabblag. Keystyle-burken. Det är Kenneth, det här, vår arbetsledare som sitter där borta. Vi är på tändstopet just nu. Och här sitter hela gänget. Vi har nyss fått in lite öl här. Hela gruppen. Jag föredrar en glam med faktur. Ja, så börjar festen att ta mot sitt slut här. Kaffe? Ja, jag tog öl, men jag kan ta en öl till. Tack. Du har mer kaffe? Nej, tack. Men jag tar en öl till. En mellis? Nej, jag tror att jag tar en starköl nu på slutet. Ja, jag behöver lite starkare nu. Faktum är att våra största kritiker, Rikvist, tycker jag väl det. Vi jobbar ju bra, sorterar ju bra. Tycker han det? Ja, det gör han. Men nu, helt otroligt. Men det är otroligt. Till och med att hon har skött det från olika grupper. Från Solna, från Blomna. Hon har ljugit förut. Ja, så är det detalj för uppbrott i Kistaburken, vi som jobbar natt. Men snälla nu, kommer du? Ja, men vad ska du göra? Ska du sticka strumpor? Nej. Ja, men vi, du kommer med också på den här inländska frågan. Vadå?